Hej alla kajakfiskare. Montera givare på en kajak som har ett urtag på skrovet på undersidan. Det kan inte vara så svårt, tycker väl många. Men ja, två hål som finns redan. Ja, passar inte. Vad gör man då? Man kan göra så här. Man tar en skärbräda, döll lite tjockare. De skruvarna som ska sitta där, de sätter man dit. Tjonk, tjonk. Så kommer den sitta så sen. Sen borrar man de hålen för givarfästet. Alltså som... de där, så att de passar där. Borrar man med en för liten borr. Det får man ju måtta själv och känna sig fram lite, men det jag gjort här är att jag har bankat ner sexkantsbulten i här. Och det sitter faktiskt benhårt. Så att så det kommer bli på den här att den kan skruva fast där och sen kommer de två sticka ut och vara fasta bultar. Så sätter jag bara mutter på utsidan. Och tar åt. Så jag ger den på plats. Rock and roll. Så, det är klart. Sitter perfekt. Jag ska dra lite från en limpistol här. För när vattnet kommer här uppifrån. Här. Inbillar mig att det blir lite virvlar, lite turbulent va, så det ska vara slätt här i vivan så inte det blir störningar. Så den springande ska jag bara göra så det blir rak eller slätt och fint. Ekolodskabeln har dragit runt så ett varv och sen där och sen går den upp. Tänk på att inte dra åt hårt för då stryper ni signalen. Så att här sitter den bara så där. Klart.